Idag ska jag klara av Yumis alla utmaningar under 24 timmar. Jag har gömt en hemlig kod i mitt hus i Bloxburg och du har 60 sekunder på dig att hitta koden. Annars förstörs din koja. Okej, okay. Ett hemligt ord som ska finnas någonstans inne i Yumis hus. Va? Vad läskigt det är bara så skelett och grejer inne i hennes hus. Ja. Okej, där är en sax, en torktumlare och en skurhink. Men inte någon hemlig kod så långt ögat kan nå. Hallå? Har vi någon hemlig kod här inne? Okej. Vi måste försöka hitta den. Vart är den? Oh, vänta, här har vi den! Den hemliga koden är 855-866-926 stjärna 4! Men jag sa ju koden! Ledsen! Regler till för att följas! Framför oss har vi 4 vattenballonger. Och du ska hinna klara av Tome Open i Roblox innan vattenballongerna är poppade. Men vad händer om jag inte skulle klara av det då? Det här. Bäst jag klarar av det här nu. Okej, det måste vara ödlan. Jag har ju spelat den här gången tidigare. Och jag tror att det är Tome här och sen så är det Tome igen. Yes, dude, vi gjorde det! Okej, vi ska bara hoppa upp med iPhones här också. På de här mobiltelefonerna. Boom! Det där är jag! Ser ni? Vänta, hur gör jag det här nu? Ska jag hoppa upp här? Och sen runt på något vis. Och boom eller bang! Perfekt doodle! Okej! Nej! Jag kommer inte... skynda Tome, skynda! Det är sista ballongen nu! Jag måste klara av hela obben innan sista ballongen spräcks! Skojar du med mig? Det där gick inte så bra, Tome. Okej. Aktivera, hålla andan. Och se glad ut. Den här videon är i reklam tillsammans med Asus Rog Ally. Och förutom att det här är precis som en vanlig dator, fast handhållen då, så kan man spela alla möjliga sorts spel, som till exempel Roblox, Minecraft, och man kan till och med... What? Hur bra är du på att rita, Tome? Bra, antar jag. Så bra! Nu kör vi igång nästa utmaning. Och du ska spela Speedraw i Roblox och försöka rita så fint du kan. Okej, det låter ju ganska enkelt faktiskt. Medan jag hoppar omkring och stör dig här på studsmattan. Rackarns bananer! Och temat du ska rita är... insekter. Hur ser en insekt ut? Jag vet inte det! Och jag vet! Vi gör en tusenfoting! Ah! Yummy! Lägg om det där! Stort huvud, men det är inte så lätt! What? Okej. Där var omgången slut, Yumi. Så vi får se hur det gick nu. Det är en typisk tusenfoting. Ge en tumme upp på den här videon ifall du tycker att det här är den coolaste tusenfotingen du någonsin sett. Okej, nu ska vi se vem som vinner den här. Det måste vara jag. Men hur gick det nu då? Det gick inte jättebra, Yumi. Det ska jag inte säga. Rackarns bananer! Det känns som att jag är tillbaka i skolan igen. Ja, Tome. Välkommen till Yumis skola. På din Rogue Ally finns ett Yumatome-quiz. Du måste ha alla rätt på quizet för att få godkänt. Annars blir det ett väldigt blött straff. Vänta nu! Alla rätt? Alltså Yumi, hur smart tror du att jag är egentligen? Alltså du ska svara på frågor om dig själv. Hur svårt kan det vara? Det borde inte vara så svårt. Då kör vi. Okej, fråga 1. Vad brukar Tome säga? Det är faktiskt ganska enkelt ändå. Och inte rackarns geléhallon, för det är Yumi. Och rackarns rackare var ju ganska kul, men nej, det är rackarns bananer såklart. Det går ju bra så här långt, ja. Vilket team är bäst? Team Tome eller Team Yumi? Det är Yumi som har gjort det här quizet. Det är såklart att hon tycker att Team Yumi är bäst fast det inte stämmer. Så jag trycker Team Yumi fast jag inte vill det. Vem försöker ta över Tomes YouTube-kanal? Är det Jeff? Mumbi? Alla mina fans? Eller är det spelmästaren?
Och det är inte Mumbo, inte Jeff, så vi kör på spelmästaren. Vi har det här, sista frågan mina vänner. Vad blir 3758 gånger 523 delat på 14? What? Bästa rätt nu, Tommy. Jimmy, du kan inte lägga in en sån här fråga. Jag chansar på att det är 2. Är det? Mina vänner, vi måste hitta ett gömställe. Jimmy står där uppe just nu. Och hon ska räkna till 50 och så ska hon leta efter oss. Vi känns så kunna gömma. Men var ska vi gömma oss? Ja, här skulle man... Nej, vi kan inte gömma oss inne i Jimmys rum. Där kommer han hitta oss direkt. Det här är så smart. Om vi gör oss själva pyttesmå, då kan vi hoppa in i postlådan och gömma oss där. Är ni beredda nu? 1, 2, 3! Hörrni, jag ligger här i postlådan nu. Tror ni Jimmy kommer upptäcka oss? Det här är så galet. Jag kommer absolut inte bli... Hallå! Jag trodde ni skulle gå på att jag låg i postlådan. Tommy, vart är du någonstans? Jimmy är på gång. Let's go! Du har säkert gömt dig här. Hallå? Eko! Jag borde ju vara med i Melodifestivalen! Ge en tumme upp på den här videon om du tycker jag borde det. Jag tror jag har hittat honom. Tommy? Alltså hon har inte en aning om att jag gömde mig under studsmattan. Mina vänner, jag har installerat övervakningskameror runt om i Pandai-huset. Och jag kan se de här övervakningsbilderna via min rogue ally. Jimmy! Få se här nu, vart tog hon vägen nu? Hon är på väg mot studsmattan. Wow! Ouch! Håller du på med? Får se, vart tog hon vägen nu då? Wow! Jimmy!